Välkommen att fira högmässa idag på 11:e söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är tro och liv. Välkommen till er som är här och välkommen också till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1505 till 1506 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt och den tillfaller hela människan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången vid mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intention, och vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det i försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Ikväll klockan 18 är det en orgelkonsert med Andrea Torsti från Italien. Klockan 18 är denna. Och sen är det fika vid utgången. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Helige Gud, vi ber om ärlighet i vår tro och rättrådighet i våra gärningar. Hjälp oss att göra det goda vi vill, så att vår tro och din nåd speglas i våra liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Högmod går före fall skulle kunna stå som rubrik över dagens text ur Jesaja.
Profeten uttalar en dom över Juda och Jerusalem och förklarar att landets alla skatter och tillgångar ska gå förlorade. Vi läser från Jesaja 2, 12-17 versen. Herren Sebaot har bestämt en dag med dom över allt som är övermodigt och stolt, över allt som skjuter i höjden och yvs, över alla Libanons sedrar, de höga och mäktiga, och alla Bashans ekar över alla höga berg, och alla mäktiga höjder över alla stolta torn, och alla branta murar över alla långfärdsskepp, och alla praktfulla fartyg. Då ska människans stolthet kuvas, hennes högmod kväsas. Herren ensam triumferar den här dagen. Så lyder Herrens ord. Introduktionen till dagens episteltext lyder: Är det genom tro eller gärningar som människan blir rättfärdig? Den frågan besvarar Paulus i sitt brev till romarna. Vi läser episteltexten ifrån Romarbrevet kapitel 3, verserna 21-28. Nu har Gud uppenbarat en rättfärdighet som inte beror av lagen, men som lagen och profeterna har vittnat om. En rättfärdighet från Gud genom tron på Jesus Kristus för alla dem som tror. Här görs ingen åtskillnad. Alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Och utan att ha förtjänat det blir de rättfärdigade av hans nåd. Eftersom han har friköpt dem genom Jesus Kristus. Gud har låtit hans blod bli ett försoningsoffer för dem som tror. Så ville han visa sin rättfärdighet. Eftersom han förut hade lämnat synderna ostraffade under uppskovets tid. I vår egen tid vill han visa sin rättfärdighet, att han är rättfärdig och gör den rättfärdig som tror på Jesus. Vad blir då kvar av vår stolthet? Ingenting. Ty lag säger det, gärningarnas, nej trons lag. Ty vi menar att människan blir rättfärdigad på grund av tro, oberoende av laggärningar. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Lukas evangeliets 18 kapitel, verserna 9-14. Till några som litade på att de själva var rättfärdiga och som såg ner på alla andra riktade Jesus denna liknelse. Två män gick upp till templet för att be. Den ene var farisé, den andra tullindrivare. Farisén ställde sig och bad för sig själv: "Jag tackar dig Gud för att jag inte är som andra människor, tjuvar och bedragare och horkarar, eller som tullindrivaren där. Jag fastar två gånger i veckan, jag lämnar tionde av allt jag köper." Men tullindrivaren stod avsides och vågade inte ens lyfta blicken mot himlen, utan slog med händerna mot bröstet och sa: "Gud, var nådig mot mig, syndare." Jag säger er, det var han som gick hem rättfärdig snarare än den andre. Ty den som upphöjer sig ska bli förödmjukad, men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Till er som är unga. Vet ni vad man säger om er? Vad man säger om er generation? Man säger att ni är lata, att ni är egoister, att ni gör det ni har lust med, att ni bara tänker på er själva, att ni inte har någon pliktkänsla, att ni är historielösa, att ni är helt beroende av era mobiltelefoner, att ni är obildade och ohyfsade, att ni dricker för mycket, att ni inte har någon skam i kroppen. Kort sagt, är ungdomen inte så bra som den har varit? Ja, ni fattar. Men inget kunde vara mer fel. För om man tittar på statistiken så visar den att unga av idag dricker mindre, röker mindre, är mindre kriminella, lever sundare och har mycket större pliktkänsla än generationen före dem, före er. Och även generationen dessförinnan faktiskt. De unga är, som det står i en norsk rapport, en sjukt seriös ungdomsgeneration. De är ett uttryck för en ny paradox. De är så plikttrogna att det gör dem sjuka. Så börjar en bok som heter Otillräcklig av en dansk forskare som heter Christian Hjortkjær. Och han arbetar i skärningsfältet mellan teologi, filosofi och psykologi. Och han ger sig i kast med frågan: varför vår tids moral skapar psykisk ohälsa hos unga. Vi som är något mindre unga då, som jag,
Vi har ju lärt våra barn att allt är möjligt, att hela världen ligger framför dem, att alternativen är outtömliga, att bara man vill så går det. Vi som är något äldre ville inte att våra barn skulle känna av de förbud, regler, normer och traditioner som vi själva ofta begränsade av. Vi skapade ett samhälle som var förhållandevis öppet och fritt, som gav möjligheter att flytta, att välja utbildning och livsväg oavsett klass eller kön. Varsågod, kära barn. Allt ligger serverat framför dig. Nu är det bara upp till dig. Och det var just där som pendeln slog över åt ett annat håll. För nu var du som är ung inte längre begränsad av dina förutsättningar. Du kan lyckas om du bara vill. Och här, menar Christian Hjortkjær, ligger en förklaring till att så många unga mår dåligt idag. Om inte prestationen är på topp inom vilket område i livet det än må vara, i skolan, på fritiden eller när det gäller sociala relationer, så beror det på dig. Vi pratar inte om olika förutsättningar och förmågor, så känslan när jag misslyckas blir att det är mig det är fel på. Uppenbarligen vill jag inte tillräckligt mycket. Jag måste kämpa hårdare, försöka ännu mer intensivt. Jag måste vilja mer och bättre. Och ju mer vi strävar, desto mer otillräckliga känner vi oss och desto sämre mår vi. Och till slut är utmattningen ett faktum. Livets väg är krokig, med upp- och nedförsbackar. Och den löper mellan två diken. Och de två dikena heter högmod och självförakt. Dagens gammaltestamentliga läsning, som Britt så fint satte rubriken högmod går före fall på den texten, ja, den tar ju sikte på högmodet. Vi hör att Gud en dag ska kuva människans stolthet och kväsa vårt högmod och komma med dom över allt som är övermodigt. Gud ska verkligen visa att Gud är Gud och att du och jag inte är det. Högmod är en företeelse som är skadlig på många sätt. När vi blir högmodiga och tänker att vi klarar allting själva, så fjärmar vi oss ifrån varandra. Det gör oss ensamma. Vi kan också få för oss att vi är bättre än andra och att vi förtjänar bättre än andra och sko oss på andras bekostnad. Det kan verka bekvämt, men högmodet är både en krävande och en riskfylld position. Om du tror att du varken behöver andra människor eller Gud och inte är beroende av naturen, då blir det tufft en dag verkligheten kommer i kapp och du behöver hjälp. Att bli kvitt sitt högmod är en befrielse. Vi är alla begränsade. Vår ork, vår kraft, vårt förstånd, vår tid är begränsad. Tvärt emot vad vi som är något äldre verkar ha förmedlat till er som är unga. Det andra diket på livets väg heter självförakt. När vi hamnar där så ser vi på oss själva som värdelösa. Jag klarar ingenting. Jag är hopplös. Det är fel på mig. Inte bara på vad jag gör utan på det jag är. Jag är fel, säger vår inre röst, när vi kört ner i självföraktets dike. Men det stämmer inte. Det stämmer aldrig.
Du har dina begränsningar, precis som jag och alla andra, men du är aldrig fel, för du är skapad till Guds avbild. Evangeliet för dagen kan också begrundas med utgångspunkt från det här med högmod och självförakt. Farisén i berättelsen, han har uppenbart hamnat i högmodets dike. Han ber och tackar Gud för att han är mycket bättre än andra människor som han ser det. Han har helt missat att Gud står för alla människors lika värde. Farisén ser sina gåvor och förmågor som ägodelar. Han har gjort dem till sina, och hans bön och hans fromhet blir ett sätt att visa sig duktig. Tullindrivaren i berättelsen däremot, han inser sin begränsning. Han förstår också att hans begränsning innebär att han gjort och gör fel och att han behöver Gud. Hans bön blir ett sätt att upprätthålla relationen till Gud, inte en prestation att visa upp. Så när Jesus säger att den som upphöjer sig ska bli förödmjukad och den som ödmjukar sig ska bli upphöjd, så menar han inte att vi ska köra ner i självföraktets dike och tycka att vi är dåliga människor. Men det är en befrielse för oss att förstå att vi är begränsade, att vi får vara begränsade, att vi behöver varandra och att vi behöver Gud. För att återvända till Christian Jutscher och hans bok som har gjort stort intryck på mig, som ni förstår, så levererar han inget recept på vår tids utbredda känslor av otillräcklighet. För det kan vi ju känna oss både, ja, alldeles oavsett vilken ålder och vilken läge vi är i livet. När han menar att känslan av otillräcklighet, de är nog här för att stanna. Vi behöver lära oss att leva med känslan av otillräcklighet. Kanske just för att vi faktiskt är otillräckliga. Och här har vi i kristen tro och tradition verkligen något att komma med. För Jesus har ju någonting att komma med här. Och det kallas nåd. Flera av bibeltexterna på den här tiden på året är ganska krävande och betonar vårt ansvar här i världen. Vår tro bör avspeglas i våra handlingar och i vårt sätt att leva. Vi påbjuds att göra allt vad vi kan för att försöka hjälpa och förbättra världen. Och Christian Jutscher, han sätter fingret på att det här kristna påbudet är ju å ena sidan en väldigt god värdegrund för vårt samhälle. Men å andra sidan så är den faktiskt också roten till mycket utmattning av och svåra känslor av otillräcklighet i vår tid. För vad vi många gånger glömmer, det är att kraven balanseras av nåden, som också finns genom Jesus Kristus och tron på Jesus. Gud förväntar sig att vi ska använda våra talanger och våra olika egenskaper för att göra gott här i världen. Men det är inte kört för oss om vi misslyckas. Gud bedömer oss inte utifrån våra prestationer. Vi är älskade som vi är, alldeles oavhängigt hur det har gått för oss i vår strävan. Det är nåd och den är gratis. Det kan och behöver vi betona mer i vår tid, precis som Paulus gör i dagens epistelläsning från Romarbrevet. Ja, alla har vi ju syndat, alltså brustit i kärlek någon gång på något sätt. Men utan att ha förtjänat det, utan att behöva förtjäna det, så ses vi alla som rättfärdiga genom tron på Jesus och Guds nåd. Jesus har tagit på sig världens synder, lidit, dött och uppstått för vår skull. Och genom tron på honom så är vi frikända, benådade, ja, rättfärdiga inför Gud.
När vi lik tullindrivaren ber om förlåtelse så blir vi förlåtna och kan gå fritt och frimodigt på livets väg utan såväl högmod som självförakt. Och märk väl att synd inte är detsamma som begränsningar. Att du inte kan, orkar eller ens vill allt, det är ingen synd. Det behöver och ska du inte be om förlåtelse för. Det är mänskligt och det är precis som det ska. Men våra begränsningar leder också ovillkorligen till att vi alla emellanåt agerar kärlekslöst mot oss själva, varandra och skapelsen. Då finns möjligheten till förlåtelse. Och hela tiden finns nåden. Nåden att få vara människa. Nåden att få vara mänsklig. Nåden att vara älskad av Gud. Amen. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Låt oss be. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber om en ny längtan hos jordens folk, att leva i öppenhet och gemenskap. Låt religioner av olika slag inspireras till att göra gott och till att hjälpas åt att bära livets bördor. Vi ber om tro och liv som förenar världen istället för att splittra oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Sanningens Gud, hjälp oss i kyrkan att leva som vi lär. Låt orden vi talar nå på djupet, och låt den kärlek vi berättar om bli en levande erfarenhet. Hjälp oss att ta emot det goda vi får, och hjälp oss att ge av allt det goda vi fått. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för allt gott vi får av dig. Vi ber om en djupare tacksamhet, så att tacksamheten väcker kärlek och kärleken får väcka handlingar till våra medmänniskors glädje. Hjälp oss att lita på dig, så att vi vågar bli allt mera öppna för dig och för människorna runt omkring oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Juli, Gustav, Nikolas och Matteo. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Niklas och Sara-Lisa, Alexander och Ellen, Marie Kringel-Kamell och Anton, som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. För Monica Susanne Andersson i en ålder av 59 år, 3 månader och 12 dagar. För Bengt Håkan Broström i en ålder av 66 år, 10 månader och 13 dagar. För Kjell Christer Eriksson i en ålder av 60 år, 4 månader och 13 dagar. För Göran Arvidsson Eskel i en ålder av 84 år, 2 månader och 23 dagar. För Ole Jostein Willy Hedelund i en ålder av 85 år, 2 månader och 12 dagar. Och för Angärd Alice Löv i en ålder av 92 år och 20 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för biskop Sören och vårt stift,
med alla församlingar och all verksamhet som finns här. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. Och i Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England och Portsmouth stift, biskop Jonathan Frost, och Svenska kyrkan Stockholms stift och biskop Andreas Holmberg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som visar oss den väg vi ska gå. Vi sätter vårt hopp till dig. I Jesu namn. Amen.
barmhärtige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska hörskåran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, Gud, som bär och uppfyller universum. Lovad är du som i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse uppenbarar kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärlekshemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet nu och i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Allt till rätt. Vi kan sjunga psalm 690. Inte kan mig skilja från din kärlek. Inte kan mig skilja från Guds hopp. Herren lever i det djupaste nöd. Kan mig skilja Amen.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Thank you.
oss gå i frid. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.